Vid lunchtid en vanlig fredag kör en grå Volvo V70 upp utanför juvelerarbutiken på Nygatan i Södertälje. In i butiken rusar tre maskerade män med väskor och vapen. Och i butiken befinner sig även ägaren George med familj. Ja, jag har stannat precis hit. Ja, och han har slått mig med kofot. Och andra killen hade en pistol mot min ansikte. Andra killar har börjat slå hela vitrinen, alla dörrna sönder. Rånarna krossar varenda monter i butiken, ovetande om att mycket av det de stjäl är varuprov utan någon större värde. Rånarna förbereder med fyllda väskor sin flykt från platsen. Men i väntan på polisen tar Södertäljeborna saken i egna händer. Ute på gatan gör Södertäljes invånare allt i sin makt för att försvåra rånarnas flykt. Allmänheten på Nygatan visade denna dag prov på stort civilkurage. En person har fått lite extra uppmärksamhet i medierna för detta. Men det jag tänker är att jag måste agera. Och det jag ser och vad kan jag göra, då ser jag den här kettlebellen och då tar jag upp kettlebellen. Jag reagerar ju på ren instinkt. Men den personen som verkligen gör ett bra jobb och som är ute hela tiden, det är ju mannen som dels börjar med att skrika på och kalla min uppmärksamhet. Han står och försöker ta bilnycklarna ur bilen och lyckas inte med det. Då istället så bestämmer han sig för att forcera bildörren, så han försöker bryta av den helt enkelt. Och så fastnar den istället i upplåsvägen. Han var ju ute hela tiden och agerade. Och det var också han som kastade den här burken med hummus, typiskt Södertälje för övrigt, som han får tillkastad från en av restaurangerna längre bort. Så fångar han den i luften och kastar den mot bilen i samband med att de ska försöka fly från platsen. Han ska ju ha all cred egentligen. Den första personen som lägger sig i det här, eller som försöker avbryta, lyckas faktiskt också störa rånarnas plan, deras rånplan. Men vad hade hänt om någon annan av dem hade haft ett automatvapen med sig? Vad hade hänt då? Ja, även om jag sitter och säger att man inte ska lägga sig i ett rån eller försöka utsätta sig själv för fara vid ett rån, så är jag inte mer människa heller och tycker att det var rätt häftigt gjort faktiskt av dem att de lyckades.